Tjena, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Fick post igår av Master and Chief Commander Henrik Ulvhede. Easy Rider Brewery, Pilsnerish har han gjort. Han har skickat en till mig. Han verkar rätt nöjd med den. Jag såg att Frosty Bread Brewery hade fått den också. Och hade lagt ut på Insta idag faktiskt. Så han fick den väl också igår antar jag. Och han var jävligt nöjd med den. Och Henke verkar också vara där. 5,5. Hittar han inte på Antep. Det hittar inte honom där överhuvudtaget. Vad gör du, Elvi? Men jag tänkte jag skulle testa helt enkelt. Se vad han kan. Jag vet ju att Henke är jävligt duktig. Vi har ju testat några stycken i kanalen här också. Så att Pilsnerish. Jag vill inte hälla upp så mycket. För jag vill ta en bild när det är mycket i sen. Ljus, krisp, snyggt. Precis lagom skum, älskar. Lite maltighet. Viss humle, men det luktar lite så. Ja, pilsnerish, kan ju ställa den i bild också. Den kanske stod i bild, men ja. Ja, men vi testar. Skål. Ja, hej på dig du. Krisp, fräsch. Viss maltighet. Lättdrucken. Ja. Men den skulle ju funka hela sommaren. Det är ingen monsterpilsner. Jag gillar de som är lite mer bäskare. Det finns en liten mer sådär. Skön balans, men... Nej, men den är bra. Den skulle... Nu vill jag inte dricka pilsner hela sommaren. Men om jag förstår vad jag menar. Trevlig betyg. Svårt, inte favoritstil och inte ett monster. En plain 3 kör jag faktiskt. Trevligt, bra Henke och tack som fan! Thank you!